Hejsan, jag heter Tove och jag var med på IGEday 2019. Och jag sökte mig till IGEday för att jag var intresserad av ingenjörsyrket, men jag visste inte så mycket om vad en ingenjör faktiskt kunde arbeta med i praktiken och vilken typ av tjänster man kunde ha. Och det här var en av många saker som jag fick svar på under IGEday. Och därför så rekommenderar jag er verkligen att söka till årets IGEday.